Jag inser att du alltid varit utstött. Inte alla här på skolan tänker klart. Elever som i din klass då har jag haft en, kanske två. Men de bra försvinner med en väldig fart. Jag har förstått du har betänksamheter. Att ha hjärna som du har måste vara svårt. Men om segern ej blir vår har jag visat var jag står. Och vad som händer om vi andra platsen får. Släpp fram magin nu, släpp fram magin nu. Får vi stryk så är allt ditt fel. Alla de andra har gjort detsamma. Och kan väl också vi göra det. Kalla det kraft eller magi, men en förlust är tragedi. Men kunskapen vi missar är nog värst. En sådan chans som du har fått ska du ångra när du gått. Men viktigast av allt är väl magi. Släpp fram magi nu, släpp fram magi nu. Vi är ej vänner i alla fall. För vårt intresse i denna fråga är att se kanske något skolans fall. Förslag är väldigt enkelt. I segern självklart föredrar. Och du vill lära dig magin som inte dig du har. Gäller det mig och alla andra så är motivet uppenbart. Att vår skola vinner allt så hedern får leva. Att förlora vore fel. Men gör det rätta så blir vi rätta. Att inte misslyckas blir din del. Släpp fram magin nu, släpp lösningen.